Nu har Team Jacks nya lasthållare kommit med den nya fällbara mekanismen. Enkelt och smidigt. Bara ett litet handgrepp. Drar in den och sen fäller vi upp hela lasthållaren. Sen är det bara att trycka tillbaka den. Detta läget är för om man har ett reservdäck. Då är det bra att kunna fälla den i det läget. Vanligt transportläge och det bästa av allt. För viltet. Enkelt och smidigt att dra upp viltet och sen bara kunna lyfta upp det i sitt läge så sitter det där.